Titta här, vad fint fram till Karlsson. Isak Karlsson, ska släkten vara värst? Isak Karlsson skickar in 1-0 för Hammarby. Det är det första Hammarby har egentligen i den här matchen. Tycker jag också det är härligt att spela inomhus såklart. Men matcherna på Zinken är ju speciella och framförallt då. Fedorov bryter igenom hela vägen. Fedorov! Vilket mål han bjuder på! Fedorov! Ja, det är en fantastiskt fin prestation. Och han går innanför Pizzoni där. Det är jättebra gjort. Det har varit en förmåga att bli den när Vetlanda spelar. Ger man bort bollen till Ljung som ger mål! På bara någon minut så har vi ledning för hemmalaget. Skott. Åh, Birgersson. Räddning på mållinjen. Får en chans till. Renholm och skjuter i mål. Den hittar en lucka emellan muren. Och Andersson som skjuter i mål. Joakim Andersson är med i målprotokollet för första gången den här kvällen. 4-1 Andersson. Boll till Fedorov. Han har självförtroendet den här kvällen. Fedorov skickar in 5-1. Vilken prestation. Ja, det är fantastiskt. Vilken nedtagning han vänder runt med. Vi skulle ju då att de hittar de här långa bollarna. Precis. Det är inte offside för Felix Nyman. Det är långt nedanför. Fedorov mot Joakim Andersson. Andersson i mål. Efter att Birgersson räddat så studsar den redfullt in. Och då är det 6-1 och Magnus. Kollegor också. Skickar man bollen till Giljan. Giljan skjuter i mål. Mellan benen på... Var det offside? Nej, mål. Jättefin passning av Melke Broberg. Hittar Adam på bladet och sen sätter han den i hörnet. Välva, titta på honom. Pizzoni kliver in först. Så skjuter han. Ser inte om det går ända fram till pucken. Åh, vilket mål av Rimgård! Som skickar Hammarby in i den här matchen. Inte den här gången. Långt utkast puckar. Bra avlastning. Joakim Andersson onside. Joakim Andersson skickar den till. Vem är det som sätter klubban till? Är det Fröjd? Ja, Fröjd var det. Ja, bra jobb. Bra jobb av både back och hörd. Där vet vem som stör David Jansson så att han inte kan ta ner. Kommer Andersson igen, bryter. Det är inget fel på Anderssons rygg den här kvällen. Han skickar in 8-3. Det är 6-3 och hade man satt den så kanske man har fått ytterligare lite nerv på i den. Men i det stora hela så vinner Vetlanda helt rättvist och klart bättre efter cirka 20 minuter i första tycker jag när man tar över och vinner. Vetlanda 8, Hammarby 3. Om vi tittar på matchen är det ungefär 5 mål som ska skilja en sån här match mellan de här två lagen. Det har varit en trevlig kväll på Hydro Arena att följa den från Elitserie Live.